Hörrni, nu är det dags för ett nytt avsnitt av I badrumsskåpet och vi står här i centrala Stockholm utanför Petra Turgården. Hon är inte bara känd för sitt otroliga beauty- och modeintresse utan hon har ju även en otroligt bra smak när det kommer till lägenheter. Och vi ska kolla in hennes nya lägenhet nu och få en house tour. Och vi ska se hur får hon ihop sitt kaosiga liv och alltid är så otroligt snygg. Så häng med oss så ska vi kika in i hennes badrumsskåp och i hennes lägenhet. Nu är det lite svårt att hitta då, för att det står inget namn. Om man inte kollar på någon liten... liten tejp som hon har satt här. Hon har ändå bott här ett tag nu, men... Turgården. Marcus och Petra. Nu tar vi plingan på. Kom. Ingen som öppnar. Nu! Hallå ja! Vilken fin lapp du har här ute. Du har ansträngt dig. Det är inte på rumspel, men jag har nej. Alltså det är så stökigt där. Ja, men det är ju typiskt dig. Och alltså jag måste bara säga, alla mina fina inredningssaker är på kontoret. Så det ser ut som skit här nu. För att vi skulle färga här. Hon skickar ju då sina saker fram och tillbaka mellan kontor och hem, så att, det är väldigt spännande. Så här är din provisoriska hall nu då. Det här är den perfekta garderoben. Vi renoverade ju och köpte en jävla massa marmor. Så pengarna tog slut. Och det här är ju anledningen, jag ska visa vad jag har gömt alla saker liksom. Det står kassar över hela lägenheten för att det finns ingen förvaring. Nej. Och problemet är att jag vet ju att det här kommer ju inte rädda mig. Nej. Nej. Men, det är på men här ska det byggas. Här ska det byggas. Hej Harry! Hej! Ja! Hur mycket har du städat i ditt badrum nu då? Nej men det har jag inte städat. Du har inte? Nej, jag var ju tvungen att lösa resten så att ni skulle kunna komma in här. Okej, så du har ändå liksom, det är sanningen nu. Det är sanningen. Det är, ja, det är sanningen. Det kommer ni se. Men här har jag lagt all skit nu. Jag tänkte ändå att du skulle försöka gömma det här lite mer, men det här blir ju... Det här är liksom det perfekta stället att bara gömma. Jag vill göra en koja. Vad sa du? Jag vill göra en koja. Vet du vem som är bäst på att bygga kojor? Vem är bäst? Men du kan ju nästan bygga en koja här. I Petras alla grejer. Ja men det här är jättebra. Men här är alltså ert sovrum. Ja. Mm, väldigt väldigt fint. Men här har du mycket garderober. Ja, men då är det ju så att jag tycker ju att jag har ju mest, alltså vi hade en stor walk-in closet i vår förra lägenhet. Så gick vi till här och garderoben är ju toppen. Mm. Men jag tycker att det vore mer rimligt att jag fick tre garderober och Marcus fick två. Ja. Alltså nej, jag har ju... Nej men alltså jag har de här två. Ja. Liksom den och den. Va? Ja, och sen har liksom Marcus, han kommer bli så lack för vi har bråk. Alltså det här är verkligen, det här är typ vårt största bråk. Tur att han inte kollar på det här. Så. Låt oss kolla, vad, liksom, okej. Det är inte ens, det är inte ens fyllt på mina, alltså mina är ju proppade. Och det här ligger liksom en påfång. Men är han också lite rörig? Eller är han... Alltså om du frågar honom så säger han, gud jag är städare, du som är rörig, men han är absolut lika rörig. Mm, han har ju inte jättebra. Jag tror också han blev det... När han träffade mig. Det var som att han började snusa och dricka cola zero. Ja, alla som träffade okay mig och började typ snusa och dricka cola zero. Det är ju... Så kan det gå. Det måste ju vara... Du har varit känd länge för att dricka cola light. Då var det cola light. Cola light, är det cola zero. Men nu finns ju inte cola light förstås. Nej. Så nu har du är övergått. Ja. Dricker du lika mycket cola zero eller cola light? Ja, det gör det. Hur mycket per dag? Kanske 4 burkar. Är det så på riktigt? Ja. 4 burkar. Men sen kan jag ju ha bra dag, då kan jag dricka ett. Men när jag var gravid, då drack jag inget alls. Nej. För då tyckte inte jag att det var gott. Nej. Så nu nästa gång jag blir gravid så ska jag sluta snusa. Ja, såklart. Och sluta dricka cola zero. Mm. Det är perfekta läget ju. Okej, visa oss mer. Nu har vi sett den här. Där har vi ett badrum. Ja, vi måste sätta upp. Alltså, vi har ju målat det här badrummet i spicy lobster. Det var, alltså färgen är asfin. Men det går ju inte att sminka sig längre. Nej. Så jag sitter ju alltid där ute och sminkar mig. Just det. Så nu ska jag nog kanske måla om. Ah. Det här är ett bättre färg att ha i typ en gästtoalett. Ja, det är ju väldigt fint. Men jag förstår, det blir väldigt ju... Det blir väldigt orange. Ja.
Men det är jättefint om man liksom... Men ni, har ni två toaletter och, eller alltså, man, om man liksom, om man är här inne, då är ju färgen jättefin. Ah, wow. Alltså. Men när man fotar inne, då ser den jätteobehaglig ut. Ah. Och sen här ska det liksom göras om, jag kan väl säga. Här kommer det bli en jättestor spegel. Mm. Och sen tycker jag att jag ska måla om i samma liksom, ljusblå som är där ute. Och sen har jag köpt jättefina lampor som jag har väntat oj. På. Oj. Just det, de här liksom... har berättat om vad du har haft. Ja. Ja, så nu, eftersom jag köpt de här lamporna, det här funkar ju inte till orange. Nej. Så då måste jag måla om bara. Plus att jag vill kunna sminka mig där inne. Ah. Så då ska de där sitta på varsin sida. Ja, och så kommer det, Karo har gjort en skitstor spegel som kommer. Ah, wow. Sitter och sen ska Krippa då komma och göra, han har sagt att han har gjort det hos er också. Ah, så här fantastiskt ljus som man kan sminka sig ja. Och dra upp det så att det blir dagsljus. Ja. Ah. Mm. Man får alltså så krispigt ljus och det blir ju, alltså det kan ju se ut som sjukhusbelysning. Ja. Men du kan ju dimma då. Nej men för nu, man sminkar sig där inne. Det är... Du har lite så här skönhetsgrejer lite här och var. Så här, jag var utomlands för 2 år sedan. Och sen har jag inte hunnit packa upp så jag bara liksom... Då la du lite här. Du, alltså det här är det sjukaste. Alltså den här jag måste ni beställa. Mm. Beställer du den från Amazon? Ja. Jag såg Bissell upp den och så ja, klickade jag. Men det är inte exakt samma, men de är säkert alla likadana. Alltså för det är en sån, alltså, man sätter på telefonen så blir det så snälla. Superljus. Alltså bor man i Sverige då är det ju här. Ja. Du kan ju filma vilken tid på dygnet som helst. Nej, alltså det blir jätteljust av den där lilla saken. Och så sätter man den och har som ett klips bara. Exakt. Och sen kan du ta av, ta bort det varma. Jag skulle måla mina naglar, men jag hann inte. Nej. Ljus är ju viktigt. Ljus är allt. Ja. Jag älskar ljus. Alltså, när började egentligen ditt skönhetsintresse? För jag kommer ju ihåg dig, du började med mode va? Ja. Mm. Men ganska tidigt blev du ju väldigt skönhets... Släppte inte du någon kollektion med någon skönhetsvarumärke? Jo, jag åkte ju runt i Sverige på alla kicks och sminkade för Duo. Ja. Men jag tror, alltså från början var jag liksom, alltså när jag var yngre, då var jag verkligen såhär baskettjej, hade aldrig smink. Och sen blev min kompis, det flyttade in en amerikansk tjej som pluggade till makeupartist. Mm. Som flyttade in och var skitduktig. Oj. Så hon gjorde en makeover på mig och Corinne. Och du vet, vi var verkligen så här tomboys, hade liksom ingen smink, ingenting, baggy jeans. Och då liksom satte hon på sig, tack till klänningar, gjorde värsta make-up, fixade håret. Jag bara, what? Jag bara, kan jag se ut så här? Jag bara, det här är ju helt sjukt. Och efter det, då kommer jag ihåg att jag kom så här till skolan, så hade jag såhär gul och blå kjol. Alltså du vet, för det hade varit ett sommarlov. Ja. Man hade ju alltid såhär revansch på sommarlov. Ja. Då kom jag in och bara, jag tyckte jag var så snygg. Alltså, och sen blev det liksom. Jag började ju älska skönhet. Jag är ju besatt av skönhet. Alltså, ja, du är ju älskar... Du är ju besatt av skönhet, behandlingar. Ja, behandlingar är så bra. Brunt av sol. Brunt av sol. Ja. Kan jag kolla på mina fötter? Det är verkligen en fråga som vi fick av en följare. Hur du tar bort din brunt av sol. Ja. För du har ju alltid brunt av sol. Ja, skitbra. Jag kan visa den sen i duschen. Du har någonting. Jag har en jättebra skrubb. Och sen en jättebra skrubbhandske. Det är jag. Ja. Hur ofta gör du brunt av sol? Alltså jag inser, alltså när jag inte gör brunt av sol. Så kan jag liksom kolla mig i spegeln och så känner jag bara, det är kul, jag känner mig liksom så ful. Ja. Och då kommer jag alltid på att det är för att det är brunt. Brun utan sol eller att jag inte har färgat ögonbrynen. Ja, det är nästan allt ja, också. Ja, men det är alltså så länge liksom, då behöver jag inte ens sminka mig, då känner jag mig fräsch. Det mest frågade, det är alltså, för alla är ganska medvetna om att du är lite kaos. Ditt liv går ju 110 hela tiden. Som backdrop, i hela lägenheten när det ändå liksom, det finns, men jag tycker det här är vardagsrummet och köket. För du är ju, min kille har ju varit här och gjort el till Petra. Ja. Och då var hans pappa med en gång och då sa han när han kom hem, han bara, alltså hon hade så här högar bakom soffan. Det var jättefint och så kollar man bakom soffan, då har hon lagt massa saker där. Och det är ju typiskt. Ja. Men jag tror att det är för att jag har för lite förvaring. Ja. Men du har allt. Eller för mycket saker. Ja. Det är liksom... Jag vet ju många som har bott med dig som också har berättat att det kan vara så här tekoppar som har möglat under säng. Alltså, det kan vara... Så har det allt varit. Och att du kan hitta typ någonting i väskan, det är liksom ett år sedan. Alltså, det är macka som har legat där ett år. Alltså, man vet inte. Hitta en gammal benesås en gång i väskan. Han letar ett år. Jag kan vara ett kontrollfreak. Alltså, och jag gillar inte att ha... Det här låter ju så kontroversiellt, jag gillar inte att ha fult runt mig, men jag stör mig inte på kaos. Alltså, om basen är fin, då trivs jag. Då kan du ha liksom, men när det är liksom fula lampor i ett rum, då kan jag må liksom psykiskt dåligt. Ja, så hellre alltså, kaos än... På restaurangen måste jag liksom byta bord flera gånger, för jag gillar inte belysning. För att, vadå, bara att du sitter där och du gillar inte belysning? Ja, men du vet, om att du får en spot i huvudet. Ja, nej, då måste du byta. Ja. Så typ om jag går till Farang som har väldigt mycket spottar, jättejobbigt att äta vidare. Då har jag liksom ett bord där jag vet att det inte spottar. Men sen spottar. Kan du liksom, det här gör ingenting.
Nej, alltså nej. Det är ju trevligare när det är borta. Men... Vad är det här för någonting? Nej, alltså jag är besatt. Alltså besatt, jag gör det här varje morgon. Va? Nej, jag tvättar rent telefonen. Aha, så det är att den blir krispig. Så det ser jag ju lite bedant. Liksom. De här stolarna, de är så fina. Och de här har vi också köpt till vår lägenhet. Och jag har aldrig provsuttit, så nu satte jag mig här lite. Och det var väldigt skönt. De är skönt. Så sköna för de är så breda i. Men det var så här skönt att luta sig här och den var mjuk. Och det här var ju sinnessjukt. Det här är min kompis Karo gjort. Wow, vad fint. Det älskar jag. Alltså jag skulle ju städa upp här och pynta. Gud, jag är verkligen... Nu har jag samma stolar här också. Jag de är också jättesköna. Ja, det är mycket marmor som vanligt. Alltså jag älskar marmor. Hur kan man inte älska marmor? Nej, det är så fint. Och det är så tidlöst, tycker jag. Alltid har det. Här, alltså mitt sminkbruk är ju stå i badrummet. Men jag hade gjort lite fult på hyllorna. Och där har du ett par skor. Men det här är, alltså jag lånade de här av Karo till plåtningen när vi var i Italien. Okay. Och det är en och väska. Hon är jätterädd om sina saker. Så jag kände att jag måste... Du har ställt du har ju sett hur det ser ut resten av lägenheten. Och saker kan försvinna i den här lägenheten. Är det här ditt badrumsskåp? Du har ett badrumsskåp också? Ja. Men det här är du... Oj, det här ska vi gotta oss med. Och jag gillar att sminka mig i dagsljus. Här ser vi spåren. Den är ju också kall. Du har druckit den här nu på morgonen. Klockan är 9:29 och du har redan druckit en, eller? Alltså kolla sig på morgonen, det är den bästa gången. Jättegott. Ja, vad fasen. Vissa dricker energidryck. Du dricker Cola Zero. Vad har du där bakom? Här är en kyl och frys. Det här är ingen MTV Cribs kyl. Den har sett ut som resten av mig. Åh, det här är ändå ljusigt av dig. Men jag förstår det. Vem fan hinner städa sin kyl? Nej, jag vet. Alltså när folk ligger upp att de har städat så är det bara, okej, okay, det är helt sinnesvärt. Det är nästan galna personer som har så städat. Man bara, det är... Så där ser väl det är högt alla. Och det är... Ja, och du är barn, så det är ju festis och grejer. Men du har eyepatches där. Alltså, nej, där. Alltså jag älskar, det här är liksom det jag gör på morgonen. Mm. Alltså jag älskar att ha dem i kylen också. Ja. Det gör så en jävla stor skillnad, tycker jag. Och ha dem i kylen. Rekommenderar ett till par där, det är X-Lash som gäller. Ja. Mm. Härligt. Love it. Jag blev någonstans alltså Cola Zero besatt av dig typ. Jag alla, tror det. Alla som sagt alla på kontoret. Alltså nu blir det detox på kontoret. Förut hade vi Cola Zero leveranser på måndagar. Nu är det bara, nej alltså vi måste ta bort det för att det blir liksom på ett osund nivå. Varje måndag. Men jag är så fascinerad av dig för att det är exakt som många har frågat just det här. Ditt liv går 110, du liksom gör 1000 jobb, du har ett eget varumärke. Du har haft liksom blogg, Instagram, allt. Och ändå är du liksom alltid snygg. Va? Ja, men jag är verkligen inte alltid snygg. Men, jag tycker att jag lägger upp mycket på sociala medier att jag är ful. Eller inte ful, men nej. Piffad. Ja, alltså, men du är ändå grundsnygg kanske. Det är för att du håller på med brunt utan sol och lite exakt. Behandlingar. Gör du mycket behandlingar på salong? Nej. Nej. Alltså förut gjorde jag jättemycket behandlingar, men nu är jag fan inte ens borstat hemma. Nej, så nu är det mer hemmagrejer. Ja. Mm. Jag älskar ju sheetmask också. Ja. Alltså besatt. Jag tycker att typ, gör man en sheetmask, för det jag kommer på, jag är väldigt torr hy. Mm. Så jag brukar, för att liksom brunta solen ska bli bra eller för att sminket ska bli bra, så alltså det viktigaste är ju att preppa huden. Ja. Så att typ, om jag ska göra brunta sol på kvällen, vilket jag oftast gör, då gör jag typ en sheetmask först. Och sen så låter jag den verka och sen så går det typ en timme och sen gör jag brunta sol. För att annars blir det ju dåligt. Då har du återfuktat. Men du gör fransar och så långt. Fransar. Ja. Jag hatar ju, alltså jag har ju något problem. Jag tror jag har lite hängiga ögonlock, men alltså jag kan inte ha mascara. Alltså kan inte. Alltså jag måste mascara i ansiktet. Ja, för att det liksom åker. Du vet, jag typ olja, jag gillar ju att ha så här mycket liksom oljigt smink. Och då blir det bara så att jag hatar att måla mascara. Mm. Och typ sen man är svullen på morgonen man bara det går inte att måla mascara. Nej. Så därför gör jag fransar. Har du något så här otippat, det känns liksom som att du skulle kunna ha någon så här sjuk grej du gör. Lägga alltså, mat i ansiktet eller det sked eller alltså, nej, jag, vet. Alltså jag är ju en förkärlek för typ, alltså jag blir ofta väldigt vätskefylld. Alltså jag är sjukt hormonell. Jag har ett jävla PMS-monster, blir väldigt svullen, blir liksom, nu ska jag vänstra, alltså jag blir så svullen här. Ja. Och jag blir svullen i ansiktet. Så jag gick ju och köpte en jävla LPG-maskin nu. Har en sån hemma LPG för att den var ju den är ju så här stor, den är som ett stort ägg. Du har den här. Ja, men nu blir det ju att jag inte använder den för nej, att den ligger. Det är det här som är problemet med alla maskiner. Mm. Alltså när jag körde den aktivt, jag bara, den är ju helt sjuk. Jag ser ju som Hailey Bieber varje morgon. Man var helt så här skarp i ansiktet liksom. Men det där ägget kan ju inte stå i badrummet. Du vet, det ska ju vara pottor och massa grejer. Alltså det går ju inte liksom. Och så, sen har jag ju massa såna maskiner, du vet så här. Ja, exakt. Alltså, sådana liksom, med ström. Ja. Mm.
Men du vet, så slår man bort laddsladden, ja, och så är det kört. Och så är det kört. Jag älskar tabletter. Alltså, eller liksom vitaminer. Ja. Eller både du och jag har ju gått i Wear Labs. Ja. Där man ser liksom vad man har brist på. Så att då måste jag liksom lägga dem i en liksom medicinlåda. Mm. Då jag med. Preppa varje söndag. Ja. För annars blir det inte att jag tar dem. För då burkarna ligger lite huller om buller i min. Vad tar du för vitaminer? Jag tar D, B. Jag kan visa alla burkar sen i badrummet. Du har det. Men sen har jag ju den bästa hårtabletten. Du vet som jag tipsade dig om. Ja, den från USA. Ja, nej men alltså. Vi ska kika på den i badrummet. Nej, alltså den har ju kommit till Sverige nu. Va? För att Costco. Alltså min mamma är ju besatt. Hon har ju så mycket sån här. Hon är en sån här coupon lady liksom. Och då finns det, då har Costco som är en amerikansk kedja, ja, har öppnat det i Arlinge. Jag har inte varit där än. Nej. Men mamma har ju liksom stammiskort där, hon är där konstant. Alltså varenda gång jag kommer till landet så är det någonting nytt. Jag bara, åh det är så bra stolar, så här, solstolar, ta med. Hon bara, man kan fälla bak i kudde. Hon bara, det är kylare för ölen. Hon bara, jättebra. Alltså, vet, så här. Och där finns i alla fall då de här hårtabletterna. Mm? I stor pack. Skämtade. Och innan har man köpt, man har inte kunnat beställa dem i Sverige för att det är jättemycket A-vitamin i, tror jag. Så de är egentligen för starka för den svenska marknaden. Jag kanske inte kunde säga att de blockade. Men alltså det är helt sjukt. En följare skrev till mig. Som jag minns det. Ja, som bodde i New York. Hon bara, du tipsar de här tabletterna. Så jag tog liksom fulla dosen som står, och det gör inte jag. Nej. Jag tar två om dagen. Just det. Men egentligen ska man ta fyra. Hon fick alltså åka ambulans till sjukhuset för hon fick någon jävla liksom överdosering av A-vitamin. För A-vitamin kan kroppen inte liksom, mycket vitaminer kan ju den bara kissa ut typ, men A-vitamin lagras i kroppen. Men jag för mig att hon åt ett annat kosttillskott också med A-vitamin, ja, det tror jag. Så att det blev liksom en... Men alltså jag måste säga en grej, de här tabletterna. Alltså problemet med de här tabletterna är att du kan ju inte begränsa liksom vart håret växer. Nej. För det växer ju prick överallt. Och efter man barn då växer det redan prick överallt. Det är liksom rakas hysteriskt när man äter med tabletterna. Men det växer ju också verkligen på håret. Ja. Men det är ju inte som att man får cykelbyxor när man rakar sig. Det är liksom... Men det är det många frågar om. Eller du vet att man vill punkt förbränna fett och man vill punkt hårväxten. Men det går ju inte, det kommer växa överallt. Ja. Men det kan det vara värt om man får bättre hår. Men alltså tänk, alltså, okay, nu är det ju inte ens, alltså, nu är det ju faktiskt inte, alltså grunden är ju fin, men allt mitt fina fluff är ju som sagt på kontoret. Du handlar mycket vintage va? Det är mycket aktion och det är mycket, alltså alla de här små grejerna. Alltså allt är typ vintage som är små grejer, för att det här kan du ju inte hitta liksom i en inredningsbutik. Men vart köper du sånt? Alltså jag är ju manisk. Eller åker du liksom till Lockis? Just nu är jag väldigt inne i en auktionsfas. Ja. Så jag sitter ju på typ, alltså hur många sajter som helst. Och problemet är att du måste ju kolla hela tiden. Alltså konstant. Så jag ligger ju på kvällarna och bara skriva. Och sen måste du ju också ha koll på budgivningen. Så du måste liksom sätta alarm för att inte missa något. Man kan ju bli så jävla förbannad. Sen ibland har du köpt grejer som du inte har kollat storleken på. Det är ganska mycket. Typ den här då som jag hörde upp. Den här var svindyr. Alltså svindyr. Och jag trodde att det var liksom, jag bara den är så fin så att jag bryter ihop. Och så kom den som var så här lite. Och så höll Hallri i den så tappade den i marken. Nej, så den var det jag. Och så jag köpte du ett skåp till... Men det blev så bra. Ja, men alltså jag köpte ett skåp till kontoret som jag trodde var ett vägghängt skåp. Men det visar ju sig, alltså skåpet är så här, alltså det är liksom härifrån till hit. Och då har jag liksom, också är det så här brett med liksom glaspartier. Och då har jag liksom bett budfirman, jag skickade ut en kille för att hämta det här på lagret. Ja. Han ringde och han bara, är du dum i huvudet? Han bara, liksom, han bara, det var tre största män också liksom selar för att bära det skor. Du har ju en otrolig energi. Ja. Så är det alltid så här eller? Alltså jag inser att jag tror jag ärvt det från min mamma. Ja. Alltså hon är galen. Alltså hon sover aldrig. Nej. Hon bara... Jag önskar att jag hade en uns av det du har alltså. Det är någon form av bokstavskombination. Ja, det är absolut. Men jag har aldrig kunnat sova så mycket. Liksom. Nej, du kör inte din blogg längre. Nej. Men du kör alltså, Instagram och sen Adore som är ditt klädmärke. Alltså man saknar ju ändå bloggen för jag gillar att skriva. Mm. Så att nu får man ju liksom inte riktigt utlopp för det. Nej. Men man hinner ju inte. Alltså blogga tar ju fruktansvärt lång tid. Ja, men det är ju kul för att man får, du är ju väldigt mycket personlighet som man märker. Och det, då fick man ju ut mer av det säkert. Ja. Jag kommer inte ihåg när Glamorama, det var ju då en serie som gick online typ. Glamorama alltså, jag hade till och med ingen sång. Då bodde jag i Övik och då kollade jag på Glamorama och var så här, shit alltså de här tjejerna. Alltså ni var ju så här ute på Stureplan,
Du jobbade på men det roliga var jobbade på Bubble Room eller med på Bubble Room. Exakt. Men alltså när de filmade det skulle ju heta Glamorama och sen första inspelningen då var det liksom jag bodde i någon andra hans lägenhet på Vandelsplan. Det var fett skabbig alltså. Alltså riktigt. Alltså nu menar jag liksom den var verkligen skabbig. Då öppnar jag en så här någon morock första filmdagen vet jag inte klar och bara du vet står och äter snabbnudlar ur en kastrull och bara ser att de bara kollar in längre och bara de bara skulle inte det här vara Glamorama bara så att alltså det var ju liksom men det och man hade ju inga pengar eller så att de bara nu ska jag göra någonting glammigt och sen hade ju inte heller produktionen några pengar. Nej. Alltså för de hade lagt så mycket pengar på liksom de som skulle filma och göra ljud. Så de bara nu ska ni åka på en lyxig resa. Då fick vi åka alltså båten till vad fan heter det? Riga. Ja. De bara nu ska ni åka på en lyxresa. Vi bara yes troppa den har varit via. För man hade inte råd att åka dit själv. Nej. Då fick vi åka båt till Riga. Det här men det var ju ett otroligt koncept och här fick man ju också se mycket av ditt det var ju så kul du dejtade det var liksom skönhet och ni var så du skulle ta körkort va? Ja, det gick åt helvete. Du åkte ju runt där alltså in i någonting och oj. Är du peppad eller? Jag är jättepeppad. Alltså jag får så mycket inspiration av dina. Du brukar ju ha med dig hela den här salongen. Alltså jag släpper alltid runt min sminkväska. Hon kommer ju liksom med, du vet det är tre påsar och det är tre väskor och barnvagnen och Harry är inte där men hon har liksom barnvagnen ändå. För olika saker. Jättebra. Men okej, är det här liksom, det här är det du oftast använder? Ja, alltså sen är det vissa grejer som är liksom lite överflöd. Ja. Det här, jag har väldigt stora porer, alltså de är liksom grova. Så att för mig, jag borde ju gå på ansiktsbehandlingar oftare och typ göra IPL så att de önskas, men det hinner man ju inte. Men då är liksom, den här primern har jag haft så länge, den kommer från Makeup Forever och heter Pore Minimizer. Den är den du, har du testat den? Nej men jag har ju så små porer. Alltså, men jag vet att det var ju till och med en tjej på salongen, alltså Netty som jobbar där. Hon bara, kan du fråga Petra om den här sjuka primern? För du brukar ju prata om det här. Alltså nej, när man lägger på den då är det bara, alltså hela hyn, alla porer. För annars kan det ju vara så att foundationen lägger sig som små gropar i porerna eftersom jag ändå har stora porer. Och framförallt när man gör mycket liksom brunta sol, då är det nästan just som att brunta sol lägger typ, om man har lite grövre porer som jag har. Så ligger liksom, så det är nästan som porerna är typ fräknar, mamma, det är så skabbigt. Då är den här skitbra. Den liksom och då blurrar den till allting. Den här blurrar, och jag lägger ju bara den, eftersom jag är torr, jag är ju liksom bland i. Ja. Så eftersom jag är torr runt omkring så lägger jag ju bara i liksom T-zonen. Ja, där man har mest porer liksom. Ja. Och ibland kan jag daska på lite på ögonlocken. Har du då en annan primer för de andra delarna? Eller kör nej, du sen? Skit, nej, då kör du sen på med foundation efter det. Sen har jag, nej jag har en ny teknik. Okej. För att jag såg det här klippet med Hailey Bieber då. Hur man ska sminka sig. Först börjar jag alltid med den här från Reffy. Och Reffy är ju ett märke från en UK influencer som faktiskt är, alltså deras produkter är sjukt bra. Och det här är egentligen för kroppen. Men jag har ju nu listat ut att den glow-grejen de har för kroppen och ansiktet är samma sak. Så att du får väldigt mycket mer glow för pengarna om du tar den för kroppen. Och den här blir liksom, oj vad fin den var. Alltså jag är ledsen att mina naglar är så fula, man vill ju liksom inte zooma in dem. Den blir liksom super glossy. Oj, den är riktigt men den blir liksom inget, det är inget glitter utan den blir bara glowy. Så den brukar jag lägga i liksom pannan och på kinderna och lite på näsan. Okej, innan sen. Så det här gör jag liksom, det här är det första jag gör. Oj vad fin den är. Nu är den så fin. Och de är faktiskt väldigt, det är som ett, hennes produkter är sjukt prisvärda också. Oj, och den känns nästan lite så här som den där Hailey Bieber har ju någon som glazed. Ja, exakt. Och den känns lite så. Och sen då så har Hailey Bieber sagt att man först ska lägga liksom är hon liksom en guru eller? Nej. Nej. Men det här klippet blev ju viralt. Ja. Så jag såg det på TikTok och då kände jag bara shit, vilka jävla, jag älskar någon bara kul, vadå kan man göra så? Jättesmart. Så nu, jag älskar när smink är, jag gillar att ha mycket smink men jag gillar att det är naturligt. Och det här gör ju att det ser ännu mer naturligt ut istället för att man liksom får någon sån här skarp contouring kamp. Yeah. Den här upptäckte jag faktiskt i ett samarbete. Så nu har jag börjat köpa den, det är Smashbox Halo och jag har färgen tan. Den där jag köpt för att du visade. Nej men alltså den är otrolig. Så istället, jag använder typ bara krämprodukter nu eftersom jag är torr och vill att det ska se naturligt ut. Så jag tycker allt som är pudrigt blir fult liksom. Den här kontorar jag då ansiktet med. Och då brukar jag använda en borste från Sephora. Och sen så liksom lägger jag allt så här som en trea i ansiktet. Och sen väldigt mycket under hakan för att liksom få en skarp haklinje. Och sen kan man lägga lite vid näsan. Den är också väldigt fin för att den är glowy och den blir absolut inte matt eller så. Nej, exakt. Den är jättefin. Och färgen tan är så fin tycker jag.
Sen, den här har ju du tipsat mig om. Ja. Nars har jag fått tipsa tillbaka. Orgasm, en klassiker. Ja, så jävla fin ju. Den här brukar jag då dutta på, nu är den typ slut nästan. Så först har jag den här och så duttar jag på den liksom lite på kinderna. Och nu, det nya är, förut körde man ju liksom bara här liksom på äppelkinden. Men nu ska man liksom ta rouget hela vägen upp, så att det inte blir den här markanta highlighter-grejen. Och sen brukar jag också liksom dutta på näsan, ja. Lite på näsan. Det är så fint. Man ser lite liksom. Ja. Och så upp liksom längst här. Exakt så. Och sen har jag ju då... Vad fint! Brukar du sminka många, tänker jag på. Alltså förut när jag var yngre, när man krökade liksom varje dag, då fick du sminka. Då sminkade jag alla på alla förfester. Och ibland kunde jag liksom stå på nattklubbar och så fastnade jag. Det hade ju varit väldigt kul om du gjorde ett skönhetsmärke också. Ja, det hade varit dumt. Jätteskönt. Jag hade fan velat göra en glow liksom. Ja, fan. Du borde göra det. Det hade sålt som smör. Ja. Får göra det längre fram när man har Du har ju så mycket tid över. Vi kan göra det tillsammans. Då har vi ju då gärna. Westman Atelier. Det här märket säljs på Kao i Stockholm. Den är alltså, väl använd. Alltså, sån här, det här är liksom typ en rouge highlighter. Men den blir highlighter. Den blir så fin på. Alltså den ger så fint skimmer. Wow. Men den typ kontorar lite fast den blir ändå naturlig. Den är den krämig? Den är krämig. Oj vad fin. Men den blir liksom lite kontorig. Den är lite mörkare än den andra. Så jag lägger liksom det rosa lite högre upp. Och sen kontorar du till den med den. Sen då, det här är liksom den sjukaste foundationen jag testat i hela mitt liv. Den kommer också från Westman Atelier. Den här såg jag också på TikTok. Det är liksom en serum foundation. Och jag älskar foundation som täcker men som är supertunna. Alltså den här jag sprang till Kao. Jag bara, jag måste ha den här. Den är ganska liten. Alltså den ser så liten, alltså när jag köpte den, jag bara, what the fuck, den kostar typ 790 spänn. Alltså den är så dyr. Men alltså den har hållit, nu, det här är ny. Men alltså den har hållit så länge. För att den är så tung så att det kommer liksom bara några droppar. Och så behöver du pyttelite. Pyttelite. Men den här är alltså, den är slutsåld över hela världen. Jag fick alltså fjäska mig till att få köpa deras prov som de hade i butiken. För att jag skulle åka på en plåtning i Italien. Jag bara, jag måste ha den. Ja, det går liksom. Jag kan inte sminka mig utan. Den är alltså... Jag har hört delade tankar smink. Emily, om... hon älskar den. Gjorde hon det? Ja. För jag har hört delade tankar att vissa tycker den rullar. Alltså att du vet. Men det gör den inte på dig eller? Nej. Dyra droppar det här, hör du. Det tar du inte för mycket. Nej. Och färgen är så fin. Det är jag som. Men jag duttar ju alltid in någonting. Ja, exakt, det gör jag med. Dab. Alltså jag tror att folk som drar ut produkter, då är det lätt att det rullar sig. Den är det är sånt som jag också gillar, så här tunn och fin. Och den har lite skimmer i sig utan att den liksom blir glittrig. Åh, nu är det jag som blir punk. Alltså det här är liksom, vi länkar de här produkterna under och skriver vad det är. Det är lika bra känner jag. Har du testat den här? Den är också från Ruffy. Ja, det har jag. Den tycker jag är skitbra. Först kör jag den här. Du kör den här köpte min brorsa till mig för jag bara, vad fan är det med alla mina, de är så snygga. Den här kostar typ nada, man kan köpa den på normalt. Ja, nej den är så billig. Och det kommer ju från att många typ makeupartister använder ju Got to Be typ deras gel eller något. Och nu gjorde de ju en sån. Exakt, den där är det här alltså är liksom bra. En eyebrow gel för att få blir den väldigt den. Hård? Alltså jag tycker man måste liksom, som i alla sådana måste man liksom pressa upp det. Men jag kör alltså först den här och sen tar jag den här från Refri. Som har vunnit massa priser, som också är liksom en hjälp. Den här får man inte ta för mycket av eftersom den är liksom lite vit i färgen. Exakt, men sen smälter den in va och bara lägger sig fint. Och sen måste man vara snabb som tusan. För sen tar jag en liksom ögonbrynsgel på. Är den genomskinlig? Nej, den här är färg. Så just den här är bara för att få lite tjocklig. Så att du, och hur ofta färgar du brynen? För visst har du alltså också gjort en sån 3D-pigmentering under. Och det är ju liksom för att det är så soft att hela tiden ha en form. Ja, precis. Så att jag har liksom, jag har hår här men jag har inte så mycket hår. Och annars måste man ju hålla på med färger för att liksom få till Och form. Sen efter halva dagen har ju brynt glid av. Så Är det här, alltså sen har jag varje här. Dag när du liksom tar smink, ja, men då jag, är det typ det här eller? Men jag är ju en antingen eller människa. Ja, alltså antingen kör du ingenting. Antingen kör jag ju väldigt ofta osminkad. Så bara går jag till jobbet och så typ tränar jag eller liksom. Eller så drar jag på hela artilleriet. Men den här osminkade dagen, använder du något av det här då? Att du så här, primer brukar jag ofta ha och typ lite glow. Så du kör, och då kan du köra det här. Jag kan eventuellt borsta upp brynet liksom. Det här är en sån konstig grej. Om jag bara har foundation, då känner jag mig kladdig. Jag vet inte, då jag måste liksom ha allt. Sen har jag den här jättebra concealer från Tarte. Tarte. Tarte.
Den är liksom, den är ganska täckande för att vara min, men jag tycker verkligen. Men jag, men du gillar det. Det här är ju också liksom, man kan inte leva utan den här. Världens bästa setting spray. Ja, det här är en setting spray. Mm. Och det får ju då sminket att sitta som sten. Men jag tycker alltså det bästa med setting sprayen, för ofta ibland så liksom, är man på kontoret och så ska man vidare på någon jobbmiddag eller ut och träffa kompisar. Då drar man på den här utav helvete. Alltså det ska liksom, alltså det ska typ vara blött när man känner att sminket liksom har kalkylerat. Jag vet. Och då drar man bara på skitmycket av den och sen så duttar man bara på lite och då blir sminket som nytt. Ja. Har du testat någon gång att föna in den? Nej. Nej. Det kan man också göra. Men den här använder jag ju då både som highlighter och då kör jag den liksom på kinderna som jag duttar ut med fingret. Men sen tar jag också liksom en liten borste och så lägger jag den liksom i ögongloben här så att man liksom får ett bredare öga. Lite under ögonbrynet för att få ett lyft. Sen om jag ska på party kan jag lägga lite här också för att liksom få ännu mer lyft. Så lägger jag mitt på näsan. Vad gjorde du nu? Lade du ovanför mitt bryn? Ja, här. Oj, det har jag aldrig testat. Det är väldigt fint. Ja. Och typ till vardags bara för att typ få ett djup i ögat. Så brukar jag bara, jag använder bara den här som ögonskugga. Och sen vill jag ha liksom lite extra glow som jag har nu på mina ögonlock. Så den har jag också köpt. Den här från MAC, den är så fin. Den här tycker jag är så fin för den blir liksom, den blir lite glittrig, den är bara lite, som ni ser, det blir bara lite, det händer någonting i ögat. Så att det är typ som att en ögonfärg poppar, så att det ser liksom inte ut som att man har någon liksom glittrig ögonskugga, utan den typ bara förhöjer ens. Den är riktigt snygg. Och att den är så snabb. Sen brukar jag ha Biancas läpphenna, men den har jag sladdat bort från Kaja. Vilken färg då? I färgen Biancas. Ah. Den är så fin. Och Lovisa gillar jag. Lovisa är jättefin. Men det är lite mörkare. Ja. Men den här från Clarins, alltså det är det enda jag, alltså, jag är besatt. Det där är ju kultklassiker. Ja. Alltså. Men så du kör den där färgen mest? Ja, ja, så jag kör alltid 06an. Den är lite brun. Jag passar typ inte i rosa. Gud, rosa, alltså det är sant, den är jättefin. Ja. Den här är så fin. Alltså det ligger typ en sån här i alla mina väskor liksom. Jag vill bara ha allt. Nu är jag helt över lite av det här Anastasia-produkt. Men det jag egentligen använder som jag tycker är mycket bättre, som också är jättebra om man nu har grövre porer, är det här från By Terry som heter Translucent. Det är väldigt annat. Hyaluron. Ja, exakt. Men det blir liksom inte pudrigt. Nej, det är så fint. Det blir, för jag är ju också allergisk mot, du vet, att det blir torrt och kakigt. Den där blir aldrig där. Nej, så för den här tycker jag, som jag nu hällde över lite i, den är inte lika. Nej. Sen vet jag ju att du i alla fall har haft ett litet beroende av såna ögondroppar. Curious. Ja, fortfarande. Men det går ju perioder. Ja. Hon har sovit dåligt och för att liksom cleara upp ögat lite. Exakt. Okej, men det här är, adderar du någonting extra om du skulle liksom såhär, nu ska jag verkligen på fest. Det har jag i badrummet. Det har vi. Så vi kan gå dit. Ska vi gå dit? Nu är vi alltså inne i ditt härliga badrum. Ja! Det är ju riktigt fint. Det är ju den här fina marmorn. Ja. Och vart har du smörts? Vi kommer ju bli ljusplattade. Ja. Det målas av så att du kan se någonting. Det är räcklig lampa för att ha ett badrum alltså. Ja. Men det passar, det tycker jag. Vart har du nu dina skönhetsgrejer? Ja, men här är ju lite grejer. Bakom, liksom? Den har satt upp idag innan den skulle komma, bara för att det är så fult på. Det är liksom, okej. Liksom. Snyggt. Ja, men sen har vi det här. Det här är ju fina hyllan. Alltså det här är verkligen min favoritparfym. Det där doftar alltid om jag känner någon gå förbi med den där, så doftar det ju dig. För att alltså, du har verkligen... En gång cyklade jag vid Stureplan. Och så bara hör jag någon bara, hallå, hallå! Och jag bara, gud, jag måste tappa någonting. Och så bara, kommer någon anfall och bara... Jag måste bara fråga, vad har du för parfym? Och då var det liksom en äldre man. Alltså, spännande. Oj, men den luktar ju helt otroligt. Ja, den är alltså, magisk. Inget annat lik. Sen har vi ju den här som du också älskar. Ja. Från Wow. Oj. Kan inte leva utan den där. Den här har man då i, den här har jag både i håret när det är blött innan jag ska föna det. Och så har jag den när, om den man vaknar i morgonen så håret lite frissigt, så tar jag den bara, man ska ta jättemycket. Så tar man det bara i topparna och sen fönar man till det med sin Dyson. Och då är håret helt nyfönat liksom. Den är otrolig. Alltså jag tog faktiskt den här i morse när jag fönade håret, för jag tänkte på dig. Sen älskar jag ju Elemis produkter. Den här nya Rose-serien är otrolig. Doftar så gott också. Cleansing balm och kräm. Nu är det väldigt lite kvar. Ja, men gud, du har verkligen. Så i morse tog jag Harvis tvål för rumpan. Sen, alltså den här, alltså jag vet inte om ni har sett Lovisa Borges hud, men den är ju otrolig. Alltså, hon är ju, det är som man kan spegla till henne typ. Och hon säger att hennes knep är den här Paula's Choice som har SPF 50 som dagkräm. Så den här fick jag av min brorsa i födelsedagspresent. Va? Men det är riktigt tjock alltså. Oj, nu tog jag faktiskt. Ja, nu tog du jättemycket. Nu slösar vi pengar.
Men den blir super glowy. Oj, men den är riktigt fet. Om man vill liksom ha lite glowigare så är den. Ja, men ändå, alltså, den måste vara jättebra bas under smink. Ja, eller? Jättebra. Jättefint. Den rekommenderar jag. Okej, varmt. Ska jag också köpa? Ja. Sen, alltså det här märket, Dr. Levi, är pissdyrt. Det, alltså det är så dyrt. Är jag har inte fått den här. Men alltså det här är ögonkrämen ifall sjuk, jag testar. Är det? Den är helt sjukt. Sen har vi ju då Tan Revel som jag älskar. Ja. Alltså besatt. Nu åker vi ner här i. Du kan få ställa tillbaka den, slipper du. Jag ställer den. Det här är ett organiserat kaos. Oj, här har du så mycket roliga grejer. Den här är faktiskt sjuk. Alltså jag är så, som jag sa, jag är alltså så torra ben. Alltså ibland kan jag ta en kniv för att det kliar så mycket och bara rispa. För att jag blir alltså manisk. Och. Men den här, alltså nu har jag kört den här. För att nu vet man ju att snart ska man börja visa upp spirorna. Mm. Den här är väl typ från apoteket. Ja, den här är very dry, irritated skin. Och den där funkar topp. Alltså det här är som att dra på oss, alltså det är så mycket fett i den här. Alltså den är toppen. Men gud, vad har du här? Är det här en städtrasa? Det är som mikrofiber för ansiktet. Det här har mamma har köpt till mig från Lidl. Från Lidl? Lidl säljer sådana här. Nej, det har hon. Man brukar ta hon bara, du sa att du ville ha en sån som Emily har, en sån turba. Så då hittade hon dem på Lidl. Ullis. Ja. Så den här är liksom, det är så som du brukar ja. Ha. Så håret torkar. Exakt, så är man är jättesöt när man har på sig. Så jag, min förutfattade mening av dig är ju att sen lite här. Är ju att du har konstiga saker. Men än så länge jag tror du har inte så konstiga saker. Det är liksom ganska rimliga saker. Men det är mycket tabletter. Men här har du, oh, det luktar satan om de där tabletterna. Den här tycker jag är skitbra. Om ni, från Kaja, deras honey scrub. Ah, nej. Jag älskar hur scrub verkligen känns. Alltså den här får liksom bort, apropå att få bort brunta solen så tycker jag den. Här har vi den. Hittar ni på Costco i Arninge, kanske ni träffar min mamma. Från Nature's den är, Body. Den är sinnessjuk, alltså jag rekommenderar alla kunder den här. Brukar du liksom sätta fast den här i ansiktet eller vad? Det är en hårklämma. Det här är en hårklämma? Eller förlåt, inte en hårklämma, jag menar klädklämma. Typ på plåtningar eller någonting. Okej, då har man den liksom. Vi får inte glömma rubbet, nej. Här är han. Jag har inte hunnit använda. Har du inte? Henne än. Jag levde ju där förut när jag var gravid. Alltså det här är alltså. Det här kan man ju tycka är märkligt. Men alltså, det här är ju toppen. Alltså, det här är inte märkligt alls. Nej, alltså man behöver aldrig tvätta hår för man blir bara fet här. Ännu en anledning. Nu, den måste ju liksom fönas till. Ja, men ändå. Alltså, nej men du kan ju gå utan att tvätta hår på två veckor. När jag var gravid hade jag den här hela tiden. Alltså när vi fixade den här till Petra, då var det någon av Petras kompisar som sa till mig. Hon bara, nej, inte att du har löst en grej som gör att hon kan gå ännu längre utan att tvätta håret. För det, alltså, det är redan att hon liksom varannan vecka typ. Alltså nu, okej. Den behöver liksom fällas till. Den har legat i en låda. Ja. Jag funderar alltså på att köpa ett sånt där huvud. Ja. Så man kan hålla fast den. Såklart. Så att den, ha annars roben. Blir den ju liksom lite tillplattad. Ja. Nej, det borde du ha. Lägg den över en skål annars. Ni ser, alltså det är mycket grejer som bara kommer med. Kolla, ser du? Den här är säkert när jag har stått och sminkat mig så här rullat i. Det är, beroendet är inget skämt. Så. Den här borsten är ju faktiskt fin. Har du testat den? Nej, men nej. Den man. Ja, den är faktiskt, jag vet inte vad det är för märke, men. Den gillar du. Den är faktiskt jättebra. Sen har vi väl Dyson, det finns väl i varenda influencers badrum, men den här kan man ju inte leva utan. Nej, du är ju riktigt besatt. Kör du det här med den borsten eller med Airwrap-borsten? Förut körde jag Airwrap, men jag tar med borten. Okay. Så jag måste beställa den nu. Så nu kör jag med den här. Ah. Men det blir, den här blir lite mer frissig. Ja, ah, precis. Så den Airwrapen är ju bättre på att locken ska hålla. Liksom. Men du, det är ju väldigt fint det du har gjort nu. Här är ju liksom ej visat material. Det här, är ju, det här har man inte sett. Marmorgrottan. Men jag måste skaffa en bättre lampa så jag kan. Men alltså det här blev så, för att egentligen ville vi ju såklart ha duschen och badrummet tillsammans. Men det här är en jävla hjärtvägg och vi höll på med massa olika lösningar och det går rör i alla jävla väggar. Så då fick det bli dusch och badrum. Mm. Men nu så här i efterhand så var det här den bästa idén. Ah. För att man störs aldrig, det blir aldrig fuktigt på spegeln. Och duschen blev så jävla stor så det känns som att man går in i ett spa. Nej, det här är helt sjukt. Men också att du har liksom en sån sten som du sen lägger över. Ja, jag har precis spolat Harrys bajs här, så det är därför den är borta. Så kanske får lite bajs på fötterna. Vad härligt! Ja. Här är hans badbalja också. Exakt. Men alltså, okej, först. Mm. Alltså my god. Alltså jag trodde liksom Estrid var liksom paketering. Ja. Så köpte jag den när jag var på Lens. Mm. Så, alltså det är den sjukaste rak jag har haft. Det är bara. Alltså, nej, alltså det är som att det bara glider. Alltså, nej, men och benen känns liksom nyrak. Annars kan ju man ju bli sticksig dagen efter. Men den var sjukt. Ja.
Och inte, kostar ändå inte så mycket. Nej, jag kommer ihåg. Nej, den är riktigt bra. Visa oss nu, vad är peelingen? Det här tar du bort limbrun utan solmen. Ja, älskar den här. Och sen har jag då en skrubbhandske som ligger någonstans där i sovrummet. från, som också är från Bondi Beach. Ah. Den är helt sjuk, alltså den får bort allt. Okej. Okay. Toppen, alltså jag rekommenderar den varmt. Och sen tycker jag också att, nu visar jag inte men Tan Revels Glow Peel Pads som är gjorda för att få bort brunta sol. De är också helt sjuka alltså. Ja, de är det alltså. De är alltså svinbra och de är jättebra bara om man vill peela ansiktet. Ja. Sen, alltså har ni testat den här från, det här är Kinsas märke, The Ivy. The Every menar jag. Den här är alltså så jävla dryg. Och den här blandar jag ut då i typ din favoritmask. Från Björk, okay. Fukt. Du gör en egen mixer. Ja, eller så kör jag din mix som du har blandat ihop till mig, som jag kör bakom. Men den här ger, alltså den här tar verkligen bort allt det gula och du behöver alltså, den här kommer ju riktigt 5 år. Alltså, det, hela deras grej är ju att det ska vara koncentrerat. Ja. De har ju en som heter Volume Fusion också som är har du inte testat den? Nej. Du får den typ, så jag får den för att du blir så irriterad. Nej, alltså den här är helt, alltså när du testar den här, alltså du får sån volym så att. Och det här blandar du då i schampot? Nej, jag tror att den här är i, jo förlåt, den här är i schampot och den här är i balsamet. Oj, den är ju jätte, men den här är ju, ni ser alltså, ju. De är faktiskt, jag fattar att den är. Alltså det är ju så smart grej att du kan blanda i. Så då blandar du liksom pigment i din egen. Ja, otroligt. Sen kör jag ju, om jag verkligen liksom vill få bort, det här är du lärt mig, från Kevin Murphy, detox schampo. Den här tar man ju om man liksom verkligen vill få bort liksom gamla produkter. Ja, orenheter. Men håret blir ju strävt som en jävla. Ja, det blir liksom. Ja. Du, har du testat det här? Ja, alltså du tipsade mig om Ako. Ja. Och sen sa Ludde också att det var svinbra. Ja. Men det är ju en sån här super moisturizer, jätteskonsam. Ja, och jag bra får, ingredienser. Alltså du vet ju hur mycket jag har haft. Jag får just typ som, jag kan få så skorpor i hårbotten. Mm. Så att den här är också så bra för hårbotten. Toppen! Och sen har Marcus en grej, eller? Det är samma här som hemma hos Sanna. Det är samma märke till mig. Han har en produkt i den här. För våra fall. Ja. Nu kan vi kolla på LPG. Men du, den här ska jag beställa direkt. Det här var ju otroligt. Är det här den gömmer sig? Någonstans. Men alla dina Adore-kläder, de är nästan på kontoret, eller? Ja. Men här är den. Den var inte liten. Jag kan titta på den. Men alltså den är sjukt bra. Den var ju alltså svindyr. Men det, alltså, det här är ju exakt men det är ju också LPG. Alltså det är på riktigt. Nej, alltså det här är en, det, jag köpte en riktig maskin. Men alltså jag köpte den inte för kroppen, jag köpte den ju för ansiktet. Ja. För att jag, men det är du kan göra på kroppen också. Ja. Okej, men alltså den är ju faktiskt jättebra. Vad fina, vad är det där? Är det sidan när de gått ut? Ja. Är du redo nu då? Oh my god, vänta, jag kommer. Alltså, wow, jag lägger mig sen, här. Sen på deras hemsida då, gud, så har de olika program. Så då kan man göra detox eller vad man vill göra. Ja, jag är liksom på spa. Då är jag på behandling. Då är det behandling, gumman. Att du liksom är hudrappe. Oj, oj. Men den är sjuk eller? Men det är ju som på riktigt, alltså, men det är ju på riktigt. Ja. Okej, det här är sinnessjukt. Alltså det här får ju verkligen igång liksom cirkulationen, lymfan. Nej men det här är ju, det här ska man ju upp varje dag. Ja, och egentligen alltså programmet. Men den greppar ju tag. Alltså det känns ju. Jag vill liksom inte förstöra ditt smink, jag vill mer bara ta. Ja, det här är. Men alltså, sen kan du ju ställa in den på massa olika program. Här är ju den för kroppen. Jag testar den också. Nu går vi på hardcore. Att jag liksom är på LPG hos Petra i hennes säng. Det är så mysigt. Ja, nu jävlar. Nu känner du. Ja. Men alltså, förlåt, alltså tänk att göra det här på morgonen liksom. Men du har det här hemma. Alltså, spa by Petra. Ring mig om nu, det är bara att komma hit. Men jag tänker i sommaren är på mammas landställe, då ska jag köra den varje dag. Så. Fan vad härligt. Ja, vad kostar den? Den var jättedyr. Jag vet inte hur jag köpte den på typ CDO. Aha, okay. Men för att jag, en kompis jobbar nu med de här förut. Men jag tror att 12 000. Ja. Men det kostar ju att gå på LPG också. Ja. Alltså det här är ju verkligen Rolls Royce. Vill du börja med dina tre topp? Som du, alltså jag väljer bara tre. Ja, men jag har ju redan pratat om alla, vi tycker jag drar det snabbt. Parfymen, kan inte leva utan den. Det är verkligen min doft. Alltså jag har verkligen hittat min doft. Älskar den. Men de har höjt priset som fanns, så nu är den så jävla dyr. Så nu måste man liksom ha snål med hur mycket man tar. Mm. Sen då Tan Revel Pro. Alltså det här är verkligen det som gör att jag känner mig fräsch. Besatt, kan inte leva utan den. Nej. Och sen då Dyson Airwrap. Att den är så jävla bra. Du hade inte så jätteudda grejer ändå. Nej. Alltså det är ändå fascinerande. För jag tänker att du om någon. Alltså man kan hitta. Det känns som att man kan hitta vad fan som helst. Men
Det mest udda då, det var ju den här klämman som jag trodde du hade liksom i ansiktet eller något. Men det var ju ändå till kläder, så att den det är ändå rimligt. Ja. Jag måste ju tillägga också att jag rensade badrumsskåpen för typ 3 månader. Ja. Så men, då åkte ju allt orimligt ut. Ja, men det var ändå en Cola Zero. Har man ibland på morgonen när man sminkar sig så har den åkt ner i en låda. Det är lätt att liksom hitta grejer, du vet, om man ska beskriva Petra Tungården. Då skulle man ju lätt kunna liksom ta det. Och sen den här då, lilla ägget, LPG-maskinen. Alltså jag är sur, alltså 12 000, ja. Alltså jag kanske, det kanske blir ett köp alltså. Eller så jag... kommer jag förbi här. Lägger mig. Ja men också, jag, hade, alltså, jag tycker också att 12 000 är helt, alltså det är ju orimligt för en maskin. Men jag... Men du har använt den så mycket. Jag tänkte att jag skulle använda den så mycket. Ja. Och att jag alltid stör mig på att jag är så solen. Plus att jag inte hinner gå och göra LPG-behandlingar och sånt. Så då tänkte jag att, alltså jag hinner inte göra behandlingar längre. Så då tänkte jag så här: okej, men då kan jag unna mig den här. Ja. Men du kommer köra den här nu i sommar. Ja, det känner jag. Men jag ska bara köra den nu, ja. Jag är taggad. Ja, jag blev också, ska jag bygga ut liksom ett helt, du vet man ska ha en låda för den här. Helt sinnessjukt, hörni, tack snälla för att ni har hängt med oss på det här avsnittet. Jag är jätteglad att jag fick komma hem till dig. Så kul! Ja, jag vill bara stanna kvar, jag flyttar kanske in. Ja, alltså det är så mysigt här. Du och Klippa. Ja, vad mysigt! Gärna. Ja, hörni, tack snälla, vi ses snart igen.